August was 3 days away, and we had so much fun. Hur är vädret nu? Det regnar ju inte. Ja, alltså, det är lite mulet sådär. Fast där borta ser det lite mörkt ut. Så vi hoppas ju på att det kommer hit medan vi är här. Så. Jag heter Karin Alm. Och jag är 27 år och gillar blixtar. När det slår ner i mig så kommer ju lampan här börja lysa och explodera. Så även om jag simmar av så har jag ett bevis kvar. Och så tänkte jag, ja men om man sätter lite grejer ovanpå så ökar ju det chansen. Det är som ett eget rum här man har. Det tycker jag det är liksom ganska bra. Ja. Så. Vänta, jag ska stänga dörren här bara så att vi inte stör någon. Vi är på biblioteket nu. Ja. Det är nästan, jag tycker det är bäst här. Jag heter Ingmar Larsson. Jag är 31 år gammal. Jag bor här tillsammans med min flickvän Johanna. Det är Canon. Det är en 6045 är den här. Här vid handstolpen här. Okej. Det är inte så mycket märken kvar här, men... Först flög den rakt, åkte upp lite, gjorde ett enastående spiral vid stolpen, den höga stolpen. Ja. Och sen åkte den stilla ner till handflaggan. Ja, jag vet inte om man skulle kalla det hobby, men ett litet projekt jag har haft nu ett tag. Det är att kasta pappersflygplan. Att få 90 grader sväng så, det är inte vanligt. Så det är det jag har försökt göra här nu. Ja, men just det här att få bli en del av en urkraft gör ju att man lever vidare på ett annat sätt. Men jag låter liksom urkraften utnyttja mig så den kan leva vidare. Alltså jag brukar försöka vända mig inåt så man blir så här, får upp en kraft inom sig och riktar den sen mot urkraften. Alltså, jag börjar ju alltid till exempel med att titta då i de här facken att det finns papper. Och om du tittar, ja du ser det här va. Nu har jag rättat till det här lite mer. Förut var det inte alls så här bra. Så va. Och nu ser det bra ut. Ja, då brukar den börja låta och kolla att allt är okej va. Vi har kollat pappret. Sen har jag ett kort då. Jag tycker att... ja... Sätt in ett kort. Ja, och så står det då ett värde här. Och så står det 34. Betyder jag 34 kopior kvar. Jag måste ju få rätt vindar. Och... Men det har även med känslan lite i luften och så. Alltså, nej, det där är ju... På grund av att vi stod här och pratade och det kan ju gå liksom lite hur... Får jag prova att kasta den? Alltså det är ju ingen leksak precis. Okay. Jag ser ju inte det här som... Det här är ju en utmaning. Som sagt, jag var 12 och jag var på den här fotbollsplanen. Och jag hade vikt min tredje modell av turboplanet. Och så kastade jag det och... Ja, det... Det liksom seglade. Nej, men jag tror att Oskar inte tycker att vår relation är mogen än. Så jag kanske får vänta en stund till liksom. Nej, alltså jag tror att eftersom jag så gärna vill så kommer inte blixten skada mig. Blixten behöver mig och jag behöver blixten liksom. Den här har jag fått av min systers dotter Kajsa. Jättefin teckning och då tänkte jag att det är lika bra att jag kopierar upp den här ifall det händer något va. Vad bra att morbror Ingmar tog 10 kopior på det här så att det är ju min present från Kajsa och då är det väl helt okej att jag kan få så att säga en kopia som jag tycker om mer eller inte för att jag tycker att det är fult på något sätt men akta så trycker vi här. Ja. Ja, det var dåliga patroner eller något. Det blir inte med någonting alls här. Nej, inte det här heller. Nu var det inget varmt längre heller.
Är det viktigt att det är varmt? Nej, inte alls. Om du skulle kunna backa lite så... Det var ett fint faktiskt. Ska vi kasta några till? Jag kan kasta några till. Okay. Ja. Vad kommer hända sen då? Ja, alltså jag kommer ju bli lycklig. Jag känner liksom vibbar i luften nu. Ja, men nu går jag. Ja, den här vart jättefin blev den. 23 kvar. Och den är så varm nu. Nu är det 16, 17. Han. Varm. Nu har han det här bli kallt här.